Välkommen att fira gudstjänst med små och stora här i Söderby församling på Kristi himmelfärdsdag. När det vanligtvis är Kristi himmelfärdsdag så brukar aktiviteten här kring Söderby kyrka och församlingsgård vara stor. Det brukar vara grillning, hoppborg, lekar, aktiviteter och olika godistävlingar. Och självfallet det väsentligaste, gudstjänst med trumpetinledning. I år blir detta annorlunda, men vi hoppas att vi kan bjuda på några godbitar här under vår gudstjänst. Och vi inleder som vanligt med trumpet, i år med Jocke Wikström. Varmt välkomna!
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss dela våra inledningsord tillsammans. Nu är vi tillsammans och du, Gud, är här. Du är nära som luften vi andas. Du ser och hjälper. Du tröstar och förstår. Lyft och öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium, idag hämtad från Bibel för barn. Jesus hade bett lärjungarna att möta honom på ett berg i Galileen. När de kom dit var Jesus redan där. Jesus talade till lärjungarna och sa: Gud har gett mig all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. När Jesus hade sagt detta såg lärjungarna hur han lyftes upp i höjden. Ett moln skymde honom så att de såg honom inte mer. Då gick de tillbaka till Jerusalem. Där samlades de på övervåningen i det hus där de brukade vara. Alla var där och de höll ihop och de bad tillsammans. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Thank you.
så är det Kristi himmelfärdsdag och både jag och Brutus, vi tycker att nej, det är inte så roligt. För det är ju inte i år som det brukar vara. Vi brukar ju samlas, många barn, många vuxna, till härlig festgudstjänst här inne i kyrkan och sen till fest ute vid församlingsgården. Och i år så blir det annorlunda. Och de här dagarna som var efter påsk och Jesu uppståndelse på påskdagen och fram tills idag, de var också väldigt annorlunda för lärjungarna. De fick följa Jesu fotspår fast på ett annorlunda vis. Nu var han ju uppstånden. Och så kommer vi till Kristi himmelfärdsdag. När de åter har fått vara tillsammans med honom en stund så säger han ju till dem att nu far jag upp till min far i himlen. Och jag kan tänka mig att det var väldigt märkligt att se sin allra bästa vän försvinna upp ibland molnen. Och jag tänker att nu när saker och ting är lite annorlunda så kanske vi också går, jag vet inte Brutus, du kanske med, går och tittar upp bland molnen och undrar, när ska det bli som vanligt igen? Eller när kommer Jesus tillbaka? Och vet ni, jag tänker att medans vi tittar upp i himlen så behöver vi också titta ner på marken och kika efter Jesu fotspår så att vi även idag, fast det är Kristi himmelfärdsdag, kan följa dem så att vi är goda och snälla med varandra. Var rädda om er, så hoppas jag och Brutus och alla andra här i församlingen att vi möts snart igen. Be. Kraftens Gud, du som håller världen och oss alla i din hand, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du är vår Herre, vår trygghet och styrka. Hela världen vilar i din hand och skapelsen litar på din goda vilja. Du är den som skapat världen och vi lever av din välsignelse. Hjälp din mänsklighet att på nytt vända sig till dig i lovsång och tacksamhet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du är kyrkans och församlingens Herre. Du visar oss vägen i tider av oro och leder oss med din kärleksljus. Tack för att du skapar och uppehåller din kyrka och församling. Hjälp oss att varje dag vända oss till dig i lovsång och tacksamhet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du är allas vår Herre, vår tröst och vår kraft. Var och en av oss vilar i din hand och du leder oss på dina vägar. När vi inte vet hur framtiden ser ut.
vi lever av din välsignelse. Hjälp oss att hitta den lovsång och den tacksamhet som kommer ur våra hjärtans djup. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, var vår Herre idag och imorgon och i evighet. I Jesu namn. Amen. Gud som haver barnen kär. Gud som haver barnen kär. Se till mig som liten är. Se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder. Vart jag mig i världen vänder. Står min lycka i Guds händer. Står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Lyckan kommer, lyckan går. Du förbliver fader vår. Du förbliver fader vår. Gud som haver barnen kär. Gud som haver barnen kär. Se till mig som liten är. Se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder. Vart jag mig i världen vänder. Står min lycka i Guds händer. Står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Lyckan kommer, lyckan går. Du förbliver fader vår. Du förbliver fader vår. Låt oss så tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse.
Herren välsignar er och bevarar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Nu får vi avsluta vår gudstjänst tillsammans. Vi ska få dansa efter möjlighet och behag och gå tillsammans på livets väg.